شالوم شالوم بلوصات بيتسب እግዚአብሔር አምላኽ ከመይ ጸኒሕኩም هيسن جس فشاملين جس فريد ورمير ሎም ድማ ዝበለጸ ቃል ንዝበለጸ መዓልቲ ድብል ፕሮግራም ሒዝናልኩም መጺና ኣለና och idag har vi kommit med programmet det bästa ordet för den bästa dagen ሎም ንካፈሎ ቃል ኩሉ ጊዜ ሓደ ኩኑ ዝብል እዩ och dagens ord det är var alltid samma personer ከመይ ህይወትኩም ብሩኻት hur är era liv ሰባት ከመይ ይርዱኹም hur är det folk uppfattar er ኣብ ህይወት ክሳዕ ክንደይ ኢኹም ትለዋወጡ till vilken nivå är det ni förändras i livet som person ዝኾነ ባህር ኣለኩም ዶ har ni en och samma karaktär och personlighet እግዚአብሔር አምላኽ ካፍታ ሓደ ዝፍለጠሉ መንገድ ሓደ አምላኽ ምዃን እዩ det enda sättet som vi kan känna igen Gud det är att han är en och samma ቃል ኣፍኩምን ሓሳባት ልብኹምን ሓደ ድዩ är era ord och era hjärtas tankar samma ቃልኩምን ግብርኹምን ሓደ ድዩ är era ord och era handlingar detsamma ሪኹም እግዚአብሔር ጽቡቕ ዝኾነ ባህሪ ካራክተር ክህልወና ደልዩ och det är för att Gud vår himmelska fader hans längtan är att vi ska ha en bra karaktär och personlighet ካብቲ ሓደ ኣባና ክሪኡ ዝደሊ ግን ሓደ ምዃን እዩ och en av de sakerna som han vill se i våra liv det är att vi är en och samma personer ዘዳግም ምዕራፍ 6 ጥቕስ 4 ከም ዝብል och vi går till 5 Mosebok kapitel 6 vers 4 ወእስራኤል ስማዕ እግዚአብሔር አምላኽካ ሓደ እግዚአብሔር እዩ det står hör Israel Herren vår Gud Herren är en ሪኹም እግዚአብሔር አምላኽ ካፍታ ሓደ ዝፍለጠሉ መንገድ ሓደ አምላኽ ምዃን እዩ en av dem som man kan känneteckna Gud det är att han är en och detsamma han är en ንሕና ደቂ አምላኽ ኢና och vi är Guds barn ስለዚ ሓደ ዝኾነ ባህር ክህልወና ጽቡቕ እዩ så det är viktigt att vi har en och samma personlighet karaktär ዘይተለዋወጥቲ ክንከውን ጽቡቕ እዩ det är viktigt att vi inte hela tiden förändras እንብሎ ንነብሮ ክንከውን ኣገዳሲ እዩ det är viktigt att vi blir personer som lever det vi säger ባህሪና ክባላሽ ይብሉ vår karaktär behöver inte förstöras ካብቲ ኣዝዩ ጽቡቕ ካራክተር ድበሃል ሓደ ዝኾነ ካይዳ እንተደኣ ኣለና እዩ om man kan säga att man har en bra vandring det är när man har en bra karaktär መጽሐፍ ክዛረብ ከሎ ዕብራውያን 13 ጥቕስ 8 och om vi läser i Hebreerbrevet kapitel 13 vers 8 ኢየሱስ ክርስቶስ ትማልን ሎምን ንዘለዓለም ንሱ ኢሎ det står Jesus Kristus är densamme igår idag och i evighet ትማልን ሎምን ንዘለዓለም ንሱ እዩ igår och idag i evighet han är detsamma ሪኹም ኢየሱስ ትማልን ሎምን ንዘለዓለም ኣይቀየርን እዩ Jesus Kristus förändras inte idag imorgon eller för evigt ንሕና ከመይ ኢና ብሩኻት men hur är vi ትማልን ሎምን ሓደ ዲና är vi samma person som vi var igår idag ሎምን ጽባሕን ሓደ ዲና ንኸውን kommer vi vara detsamma idag och imorgon ወይስ ተቐያየርቲ ኢና eller förändras vi ኖ ቆማ ዓይነት ባህር ክህልወና የብሉ det är inte bra att vi har en sån personlighet መታን ከኣምንኹም ሰባት ዘይተለዋወጥቲ ኩኑሎም för att folk ska kunna lita och tillit till det behöver vara en person som är detsamma ካፍታ ሓደ ንዲያብሎስ ናይ ክብሪ ስፍርኡ ዘሕደጎ ተለዋጥ ስለ ዝኾነ en av de orsakerna som gjorde att djävulen blev den han blev som tog ner honom från den härligheten han hade det att han förändrades መጽሐፍ ቅዱስ ትንቢት ሕዝቅኤል 28:15 ከም ዝብል om vi går till Hiskel kapitel 28 vers 15 ካብቲ እተፈጠርካላ መዓልቲ ጀሚርካ ክሳዕቲ ዓበሳ እተረኸበካ ጊዜ ብመገድኻ ፍጹም ነበርካ ኢሉ det står du var fullkomlig på alla dina vägar från den dag då du skapades till dess att orättfärdighet blev funnen hos dig እዛ ፍጹም ነበርካ ትብል ዘላ ዘይትልወጥ ነበርካ ማለት እዩ den hade det står fullkomlig det betyder där att man var en och samma person ነገር ግን ልቡ ምስ ተለወጠ ዓመፃ ምስኣቶ men när hans hjärta förändras orättfärdigheten kommer och blir funnen hos honom ቀፂሉ ከም ዝብል ብብዝሕ ነግድኻ ውሽጥኻ ብዓመፃ መለእ እሞ ሓጢኣት ገበርካ ስለዚ ኣታ እተጽልል ኪሩብ ካብቲ ከረን ኣምላኽ ከም ርኩስ ደርቤኹኻ ኣብ ማእከል እቲ ኣእማን ሓውኻ ኣጥፋእኩኻ och det står så här i vers 16 genom din stora handel fylldes du med våld och syndade därför drev jag bort dig från Guds berg och förgjorde dig du beskyddande kerub mitt bland de gnistrande stenarna ሪኹም ዘይተለወጠ ሆሎ ኣብ ናይ ክብሪ ስፍርኡ ነይሩ ምስ ተለወጠ ምስ ተቀየረ ግን ዝነበሮ ናይ ክብሪ ስፍራ ይግዲፎ här ser vi innan när han var en och samma person så levde han i härligheten men när han började förändras så förlorade han det ሪኹም ብዙሕ ጊዜ እግዚአብሔር አምላኽ ዘዳለውና ስፍራ ንጎርፎ ስለተለወጠ ስለዝኾንና እዩ många gånger anledningen varför vi lämnar den platsen som Gud ger oss det för att vi förändras ቤተ ክርስቲያን ዘዳለውትልና ቦታ ሚስ ንገብሮ ስለንልወጥ እዩ varför ibland vi kan missa de platser som församlingen öppnar upp för oss det är när vi förändras det är för att vi förändras ከም ምእመን ክሳዕ ክንደይ ይኹም ንቤተ ክርስቲያንኩም ዘይተለወጥቲ
som troende, som är församlingsmedlem, till vilken nivå är ni att ni är en och samma till församlingen? كساكن دي بيتي كريستيانكم تأمنكم Till vilken nivå kan er församling ha tillit till dig? كم أقل تخساكن ديكم نبيتي كريستيانكم نمرحتكم زي تلوتي Ni som är tjänare, till vilken nivå är ni att ni är detsamma mot era pastorer, era ledare och församlingen? من لوات سنة أملخ بهاري كونن ديابلو سومصو كايدا Att förändras, att ändra hela sig, det är inte Guds väg, det är inte Guds det som har öppnat upp till det, det är djävulens handling. نأدامن هيوانن إيدونوم زقدوفهم سلازلووت أميو Varför den som fick dem att lämna Eden, det var att det för att han ändrade deras tankesätt. That's why እግዚአብሔር أملاخ زدالولكم بገልገልتكم ጽቡቕ ዝኾነ opportunity ከይትጥቀሙሉ እንተደኣደሊ ጸላኢ ከም ትልወጡ ንዕኦም ይትገብረኩም Och djävulen använder samma taktik emot er, och eftersom för att ni inte ska gå in i det som Gud öppnar upp för era pastorer för att hur ni ska tjäna honom genom att ändra er inställning gentemot dem eller församlingen. أملاخ ንህይወትኩም ዝረኣዮ ዕቤት ከይተኣትውዎ እንተደኣደሊ ከም ትልወጡ ይትገብረኩም Om djävulen vill att ni inte ska gå in i det fulla potentiella som Gud har öppnat upp för era liv, det är för att han börjar ändra era inställningar i era liv. እንተደኣ ትማሊ ቤተ ክርስቲያነ ይባረኸላ ነይረ ከም ቤተ ክርስቲያነ የለን ትብሉ እንድሕር ነይርኩም ኮንኩም ሎሚ ደኣ እንታ ኮንኩም ጎቢስኩም ዲኹም ንቤተ ክርስቲያንኩም ትጥስእዋ ዘለኹም Så exempelvis om gårdagen du sa alltid min församling är min plats där jag har vuxit upp, det är min församling, det är där jag ska stå fast i. Vad är det som har gjort att du har förändrats nu som du börjar få högmod och säga att du är bättre än det? ዲኹም ካራክተርኩም ይባላሸሉ ማለት እዩ Det betyder att din karaktär håller på att förändras. ክትከስሩ ኢኹም Det är ni som går i förlust. ስለዚ ዘይምልዋጥ ሕሸኩም Så då är det bättre att vara samma person. ከምታት ማለት ሕት ትብልዋ ዝነበርኩም ትሕት ተበልኩም ሕጂ እውን ይሕሸኩም Så som gårdagen när ni var ödmjuka, det är bättre att fortsätta på den vandringen. ምክንያቱ ታት ማለት ዝጠቕመትና ጎደና ሎሚ እውን ክጠቕመና እሞ ኣይንግደፋ Och det är för att den som, vägen som vi gick som hjälpte oss gårdagen kommer fortsätta hjälpa oss idag. Så låt oss vara detsamma. ንዝኣመንኹም ኣዕሩኽትኹም ኣይትለወጡ Förändra er inte bland dina vänner som har tillit till dig. ንዝኣመንኹም መራሕትኹም ኣይትለወጡ Och förändras inte över dina ledare som har tillit till dig. ንዝኣመንኹም ስራሕኩም ኣይትለወጡ Förändras inte till dem, er arbete som har gett er arbete i tillit. ተለዋዋጢ ሰብ ምዃን ካብ ክብሪ ይዘጉድለካ Att vara en person som förändras hela tiden i karaktär, det tar dig ner ifrån härligheten. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.